God, Kamil. Hej pojkar och flickor. Jag ska se sen. Ja, du får berätta, vad är det du ska göra? Idag har vi köpt Angry Bird Splat Target Sonne. Och nu ska vi öppna den. Se vad du gör. Har du hittat öppningen? Ja. Det blir fram lite närmare på vad han gör här. Faktiskt papporna ska inte säga någonting. Ja, just det. Du ser ju ingenting själv. Oj, han kämpar och kämpar. Får jag se här vad du ska göra, Kamil? Men jag... Du har en öppning här ju. Här. Det är öppet. Så där. Här är då grisarna. Och här är den argaste fågeln av alla. 129 spänn för en liten Titta babba! plastbit. Babba titta! Och vad tjock! Ja, det är därför den kostar så mycket. Titta babba vad Den det har silikon. Får se på honom. Han är jättestor. Gör honom så. Okej. Hur ska man leka med den här leken då? Det finns någonting här också. Nej, vi ska göra så här. Nu ska vi se. Nu ska ni få se. Aj! Ja, men inte så. Det måste vara... Kan vi... Här. Här är bra. Så. Varsågod. Yeah.